Varmt tack för att jag får komma hit och berätta om någonting som ligger mig väldigt varmt om hjärtat och som jag får ägna min tid åt att studera, flyttfåglar. Det är nämligen så att över jordens yta har djur rört sig och flyttat, och de här fåglarna, i alla fall en del som evolverade fjädrar för länge sedan. Här har vi ett exempel på en Archaeopteryx, en dinosaurie, en liten varmblodig dinosaurie stor som en skata, som redan för många miljoner år sedan har utvecklat fjädrar. De här fjädrarna har varit väldigt viktiga för fåglar att utveckla en förmåga att kunna transportera sig långa sträckor över jordytan. Och det är här som vi ser dagens flyttfåglar och deras beteenden. Och om vi till exempel tittar på två exempel här på fågelarter som har helt olika levnadsstrategi, så ser vi till exempel den välkända vandringsalbatrossen som häckar på isolerade öar i subantarktis, alltså runt Antarktis kontinent, och som flyger långa, långa sträckor utöver öppet hav för att återfinna den här ön där de kommer att leverera föda till en unge som sitter och väntar där. Och den uppväxten tar ungefär ett år drygt. Föräldrarna samarbetar, föder upp en unge. Men innan den här ungen har kunnat lära sig att flyga själv, så lämnar föräldrarna ungen på ön. Och från den dagen så får den här ungen ta sig ut till havs, till områden där den kan finna föda, där den ska klara sin livsföring under 7-10 år innan det är dags att återvända, att vara könsmogen, bilda par och sen själv reproducera sig. Det är ett genetiskt program som ligger till grund för att styra den här fågeln att trycka ett adaptivt beteende. Och naturligtvis så verkar selektionen väldigt hårt på de som inte klarar att återvända hem och navigera hem. Det andra exemplet är en extrem i andra riktningen. Det här är en nötkråka som till exempel häckar i en blandskog någonstans i Sverige, kanske i Småland. Den lever hela sitt liv i ett begränsat område där den håller sig till sitt revir, paret är troget, och där de kommer att samla hasselnötter i reviret, de här nötkråkorna, för att klara vintern och för att påbörja en häckning i god tid när våren kommer. Det kan bli kanske 10 000 hasselnötter eller mer som hamstras någonstans i det här reviret. Och när man har studerat andra arter av hamstrande nötkråkor i andra delar av världen, så kan de återupptäcka 93-95% av alla dessa nötter igen. Och som ni ser på vintern, så ser landskapet helt annorlunda ut. Det är snöbeklätt. Trots det så vet de exakt var de ska hämta sina nötter någonstans, nere i mossan på marken. Ganska fascinerande anpassningar där det här förmågan att kunna återlokalisera platser på helt olika skalor är väldigt väl utvecklad hos fåglar. Men vi har ju fåglar som flyttar långt också. Här ser vi ett exempel, myrsbovar. Det är en vadarfågel som häckar långt upp i Arktis och som flyger långa, långa sträckor. Det här är en art som till exempel häckar uppe i Alaska, som vi ser här. Och som man nu då med ny teknik har kunnat följa vilken flyttningsväg den här arten tar. Och det är en lång flyttningsväg, för de som häckar uppe här i Alaska, de flyttar ner till Nya Zeeland och områden här vid Australien för att övervintra. Och sen flyttar de, det finns en annan population som vi ser längre till vänster där, som har en annan flygväg, häckar uppe i norra Ryssland och flyger till lite andra områden för sin övervintran. Men som ni ser, det är en lång, lång flygning över havet. Och om vi tittar på den här flygsträckan, det här är ju fåglar som inte kan landa på vatten. Det är fåglar som är tvungna att flyga kontinuerligt för att nå målet
i övervintringsområdet. Då blir det en flygsträcka på 11 000 kilometer, alltså 1100 mil i en enda etapp. Det tar 8-9 dygn för en myrsbov att flyga den sträckan. Och så här ser flyttvägen ut på våren. Den tar en liten annan rutt för att komma till Alaska. Och mellanlandar inom den där kvadraten som ni ser. Det är inte lika lång sträcka, men det är faktiskt en ganska lång sträcka också. Men det finns en mellanlandningsplats. Och det är en väldigt viktig plats. Det är alltså kustområden vid Gula havet som är extremt viktiga, inte bara för myrsbovar, men många andra arktiska vadare som också övervintrar på Nya Zeeland och i Australien och som sen sträcker upp till de här områdena på våren. De söker sin föda här i tidvattenområden. Det här är områden som är starkt hotade idag och som ni ser där man tar in mer och mer kustområden för att bygga, så förstör man habitatet för de här vadarna. Så det är en tickande bomb kan man säga. Vi vet inte hur länge det här centrala området kommer att kunna finnas kvar. Och försvinner det så är det en stor sannolikhet att många av de här långflyttande arktiska vadarna dör ut helt enkelt. Det finns en annan art som gör ungefär samma resa. Det här är en spetsstjärtad snäppa som häckar här uppe i norra Ryssland. Men den här har en ganska intressant flyttningsväg. De gamla individerna, de flyger den här kustnära rutten ner till Australien, till övervintringsområdena. Men om vi tittar på ungfåglarna så gör de något helt annat. De flyger först hit till Alaska. För att sen flyga direkt över havet den här långa, långa flygsträckan. Och hur skulle det här kunna vara bra för ungfåglar som måste navigera på egen hand, dock flygande i flock, men ändå en lång, lång sträcka över havet? Det måste finnas någonting som drar i Alaska som är viktigt för dem där. Och det har jag kollegor och andra forskare som har varit och studerat, Åke Lindström bland annat, som också jobbar på biologiska institutionen i Lund. Och de har varit där och fångat vadarfåglar för att titta på hur de lägger upp fett inför den här långa, långa flygningen. Och det är de här områdena som drar. Det är kustnära tundra. De kommer hit i augusti och september. Och naturligtvis vadare. Man kan ha med sig till exempel såna här ihopfällbara burar som man utvecklat vid Ottenby fågelstation. Åke fixade sådana och tog med sig och så fångade vadare och återfångade och mätte deras fett på lagring i de här områdena. Och de spetsstjärtade snäpporna här, de livnär sig på smådjur i de här vattenkanten. Men också av karexfrön som tydligen finns i enorma mängder här uppe på den här tundran. Och ni ser driver av karexfrön som de bara går och plockar och äter de här vadarfåglarna. Och vad de lyckas med på den här dieten, det är att lagra fett. 6% viktökning per dag. Och under ett antal veckor så fördubblas kroppsvikten. Då lägger de på sig enorma mängder fett. Och när man jobbar med flyttfåglar som ringmärkare, då brukar man bedöma hur mycket fett de har för att ta reda på om de snart ska flytta eller om de nyss har kommit eller om man återfångar dem, hur snabbt de lagrar det här bränslet. Och här ser ni ett exempel på en sån här fettskala som man använder vid svenska fågelstationer. Och också till höger ser ni under huden så lagras det här fettlagret väldigt ytligt. Så man kan bedöma enligt den här visuella skalan hur mycket fett som fågeln har. När det gäller de här spetsstjärtade snäpporna så har man mätt att en fettfri vikt hos den här arten, det är ungefär 67 gram. Men rekordfågeln här som ni ser på bilden, den väger 150,6 gram. Alltså det är mer än dubblering av vikten, så har den lagt på sig så här mycket fett. Och det förstår man ju om man ska flyga 1100 mil för att komma fram, att det behövs mycket fett som bränsle. Det här är extremt
häftig adaptation som många flyttfåglar, speciellt de här arktiska vadarna, har evolverat. Ja, vad har de för typ? Alltså det finns fler saker om man tittar inuti en fågel som myrsboven eller den här spetsstjärtade snäppan, vad som händer. De använder fett som flygbränsle framförallt. Det är ju väldigt effektivt att bära. Det är lätt och det ger mycket energi. 55% ökning av kroppsvikten sker innan de här långflygningarna. Och sen kan man se att matsmältningsorganen, alltså tarmar och lever till exempel, de ökar i storlek under den här perioden när de ska lägga på sig det här fettet. Men sen några dagar innan avflyttning, då minskar de här organen i storlek. Så det är en stor dynamik i kroppen inför flygning, under flygning och så vidare som de här fåglarna har utvecklat. Otroligt fascinerande möjligheter här. Och under flygningarna bryts fettet, men det är även en del muskelmassa ner som flygbränsle. Och man kan räkna ut, baserat på hur kostnaden att flyga, att för att flyga en sträcka så måste man, om man flyger en dag, då krävs det 7 dagar för att äta upp sig och tillgodogöra sig den energin som det kostar att flyga en enda dag. Därför måste en flyttfågel alltid ha en period när den rastar och lagrar fett och en där den använder sig av det. Men det är inte bara de här vadarna som flyger över havet som undviker att landa. Det har mina kollegor Åke Lindström med flera här visat för dubbelbeckasin till exempel, som häckar i svenska fjällen. Att de flyger ner till tropiska Afrika där de övervintrar. Och när de lämnar svenska fjällen, då flyger de 3-4 dygn i sträck. De landar heller inte, trots att det finns land att rasta på eller i alla fall landa. Så de har också utvecklat den här förmågan då att lägga upp mycket fett och flyga långt. Och det krävs ju en viss tid av rastning för att lägga upp fettförråden. Och kanske har de bättre möjlighet att lagra bränsle där de, innan de startar den här flyttningen från Sverige än senare. Och den anpassningen är precis att bara gasa och köra när de väl gör de här långa flygningarna. Många fåglar som flyger så här långt kan också ta hjälp av medvindar. Det är mer regel än undantag, och speciellt de här långflygande. Om vi tittar tillbaks på de här albatrosserna då, så är det ju ganska fascinerande beteende egentligen. Det är lite som sångfåglar också som lämnas av föräldrarna och sen ska de hitta hela vägen till övervintringsplatser väldigt långt bort. Och jag har intresserat mig för hur det här egentligen fungerar. Och man visste från början inte särskilt mycket om unga albatrossers flyttning. Och i det här fallet så pratar jag om vandringsalbatross, som är en av dem som rör sig väldigt långa sträckor. Och hur hittar de under sin första flyttning jämfört med senare då, när de har skapat sig en viss erfarenhet? Och jag jobbade tillsammans med Henri Weimerskirchen, en forskare i Frankrike som har spenderat många år att studera vandringsalbatrosser och andra havsfåglar. Men han har jobbat länge på Crozetöarna, så det var där vi satte satellitsändare och ljusloggar för att mäta flyttningen hos gamla och unga vandringsalbatrosser. Och det är faktiskt inte så svårt att fånga en albatross, även om den är stor. Den är bland de större fågelarterna som vi har. Och en ung fågel kommer att väga ungefär 12 kilo när föräldrarna lämnar. Men när den väl flyger från ön så har den gått ner några kilo till kanske runt 9-9,5 kilo ungefär. Så vi limmade fast satellitsändare på ryggfjädrarna på de här fåglarna. Så när de bytte fjädrar nästa gång så skulle de här satellitsändarna ramla av. Och vad vi såg då var något intressant. Från Crozetöarna då, som ligger, kan man säga, söder om Madagaskar mot Antarktis, så ser vi att ungfåglarna faktiskt lämnar ön i en ganska koncentrerad riktning mot nordost. Medan de gamla fåglarna, de bara flyger iväg från ön i vilken riktning som helst. Det finns ingen speciell riktning de tar. Men de unga fåglarna påbörjar den här resan genom att sträcka en liten bit norrut och sen börja söka efter föda och ta reda på
bra områden där de kan hitta mat till havs helt enkelt. Men det var ganska intressant att den här tidpunkten för valet av att flytta från ön sammanföll väldigt väl med när det blev en förändring i vindriktning. Den dominerande vindriktningen i det här området, och det är väldigt tydligt så att det är det här västvindbältet. Och dagen innan flyttningen så bibehålls den här dominerande riktningen, men precis vid avflyttningen så passar de på när vinden vänder och kommer ifrån sydväst istället. Så de har en liten bit medvind när de faktiskt väljer att dra vidare. När vi tittar på de här följningarna kunde vi också se att det här är ju fåglar som ska flyga på ett speciellt sätt över öppet hav där de ofta ligger och flyger väldigt lågt över vågkammarna och drar nytta av de här uppvindarna som skapas nära vågorna i ett område med extremt höga vindhastigheter dessutom. Det är ju the roaring 40s i området där de finns. Då ser vi att efterhand så förlänger de deras distans som de rör sig per dag. Och det tar faktiskt några månader innan de har uppnått samma så att säga rörelsehastighet eller distans per dag som gamla fåglar. Så det är en viss träning som krävs också hos de här fåglarna. Och vi har räknat ut baserat på våra satellitföljningar att under det första levnadsåret så flyger de ungefär 4,6 varv runt jorden i distans. Så det är rejäla sträckor. Och det andra som var väldigt spännande när vi analyserade våra data, det var att konstatera att de här hannar och honor har helt olika områden till havs dit de flyttar. Honorna flyttar till områden, det är de röda markeringarna som ligger norr om Häckningsön som är stjärnan på bilden här och däromkring. Medan de här hannarna de flyttar ända bort till Australien och Nya Zeeland området och det är mer än dubbelt så lång distans. Och det här har de inprogrammerat för ungfåglarna, de repeterar ungefär vad könet gör som gammal. Så det är väldigt intressant hur de vet vart de ska ta vägen i öppet hav på så långa distanser. Så frågan är vilken information kan de använda för att hitta de här områdena. Ja, och då vet vi ju en del om framförallt fåglarnas kompasser, hur de fungerar och vilka de är. Och det har man inte lyckats arbeta med just albatrosser för att ta reda på, utan då är det ju småfåglar vi har använt som studieobjekt och som är det typiska, olika arter. Men vi vet att det finns tre kompasser som bygger på sol, stjärnor och jordens magnetfält. Och metoden man har använt, och det är, nu talar jag om experiment som har pågått under flera decennier. Flera av de här experimenten gjordes på 60-talet till exempel. Och solkompassen beskrevs först och ännu tidigare faktiskt. Och man försätter en sån här liten sångfågel som är flyttar på natten i en cirkelrund bur. Och den första modellen ser ni i A här. Det är en trattformad bur som är ganska liten faktiskt. Man sätter fågeln där i skymningstiden strax innan den ska sticka iväg och flytta. Då kommer den att uppvisa något som man kallar för Zugunruhe på tyska. Alltså den här flyttningsoron i buren. Och då helt plötsligt så vill den börja vifta med vingarna och hoppa i en viss riktning. Och bli väldigt motiverad av att vara aktiv på natten. Det här är ju fåglar som annars sover på natten och äter på dagen. Men under flyttningstiden så ändrar de dygnsrytm och då kan man mäta den här riktningen. Och eftersom man kan sätta en fågel i en sån här liten bur, då kan man också påverka vilken information den har tillgång till. Och man kan sätta information i konflikt med varandra. Och det har man gjort systematiskt på olika sätt och då just undersökt orienteringen. Och man kan göra de här experimenten med många fåglar samtidigt, till exempel utomhus som här vid vår fältstation. Det är min postdoc Michaela som springer runt. Eller inomhus i laboratorium där man till exempel har magnetspolar där man kan påverka olika komponenter av magnetfältet och ändra riktningen där.
Och då har vi lärt oss en del om hur kompasserna fungerar. Till exempel den första kompassen då som man visar, det är solkompassen. Den har en tidskompensation inbyggd. Så fåglar som använder den kommer att kompensera för solens rörelse över himlavalvet. Och på norra halvklotet är det hyfsat lätt att göra. Då är det ungefär 15 grader i timmen som solen rör sig längs horisontlinjen. Men det här kräver att fåglarna kan se och har erfarenhet av att se solens rörelse över himlavalvet. Och till den här solkompassen så vet man att många djur, inklusive fåglar då förmodligen, även om man inte känner till mekanismen än, kan se polariserat ljus. Och det mönstret är ju så att säga symmetriskt associerat med solens position. Så kan man se en del av det här mönstret, som de här elektriska vektorerna, de svarta strecken i bilden längst ner, så kan man också avgöra var solen finns. Och vi har jobbat med det här med polariserat ljus och tillgängligheten under extrema förhållanden där det finns fåglar som flyttar och rör sig, och även andra djur för den delen, som här under expeditioner till Arktis. Och i det här fallet så bjöd jag in en optisk fysiker från Budapest, Gabor Horvat, tillsammans med mig, för jag var intresserad av att studera navigation hos fåglar i högarktis. Det är en extrem miljö på många sätt och navigationen är väldigt svår. Så vi gjorde mätningar tack vare att Gabor har utvecklat en metod där han kan mäta himlens polarisationsmönster. Och då mätte vi hur mycket, så att säga, graden av polarisering och riktningen av mönstret under olika förhållanden, under klar himmel till vänster här. Då ser vi i den mellanraden av cirklar att ett område som är vitt, eller ju svartare det är, desto starkare polarisering. Och vi ser symmetrin i mönstret i bilden längst ner, de cirklarna längst ner. Om vi har mätt även under ett förhållande där det är helt mulen himmel, då ser vi mänskliga ögat ingenting, ingen sol. Vi kan inte avgöra någonting var solen kan stå någonstans. Då kan vi fortfarande se det här symmetriska mönstret komma igenom. Graden av polarisering har minskat till kanske 5-15% av det inkommande ljuset. Och under klar himmel när solen står lågt vid horisonten, då kan det komma in upp till 80% av det inkommande ljuset är polariserat. Så det är en väldigt stark signal normalt sett om man kan upptäcka den. Men vi har visat att även under mulen himmel, om man har väldigt känsliga detektorer, så finns det i alla fall en teoretisk möjlighet att även detektera solriktningen. Nu är ju det här en extrem situation, men vi skrev några uppsatser också om hur vikingar möjligen kunde använda solstenar i den här situationen när de navigerade till havs. Så vi kunde konstatera att det är tillräckligt mycket polariserat ljus som kommer in för att de skulle kunna använda sina solstenar. Och det visade sig senare att andra forskare kunde bevisa det genom beteendeexperiment. Och det roliga var när det gäller solstenarna faktiskt att bara något år efter vi publicerade den här uppsatsen så hittade man en sån här så kallad solsten, kalcitkristall, i samband med navigationsinstrument från ett skepp från 1400-talet i Engelska kanalen. Så det var väldigt spännande att se att det faktiskt... Och det är det man tror att även vikingarna hade tillgång till. Stjärnkompassen, den är inte tidskompenserad, men fåglar kan lära sig att använda stjärnbilder för att ta ut rotationscentrum, alltså nordriktningen här på norra halvklotet, med hjälp av stjärnor. Och det, även här krävs erfarenhet av att se en roterande stjärnhimmel under uppväxten. Och man har också visat genom Stephen Emlen gjorde planetarieexperiment på 60-talet, visade att fåglar faktiskt kan lära sig att känna igen stjärnbilder och hitta den här riktningen i planetarier och i sådana experiment. Den tredje kompassen bygger på jordens magnetfält, och det är ju en information som finns över hela jordytan, men som också varierar lite grann beroende på var man är någonstans. Reser man till magnetiska nordpolen så pekar magnetfältlinjerna rakt ner i marken, men befinner man sig på magnetiska ekvatorn så är de horisontella med jordytan. Och fältstyrkan halveras ungefär om man transporterar sig ner mot ekvatorområdena. Det här är en viktig kompass för fåglar och som man undersökt väldigt väl faktiskt. Och
Fåglarna, de använder sig inte av polariteten, alltså riktningen av jordmagnetfältet, utan de mäter lutningsvinkeln. Förmodligen i förhållande till gravitationen, men vi brukar ju benämna den i förhållande till jordytans plan. Och med hjälp av den här lutningsvinkeln så kan de tala om de, eller avgöra om de flyger mot en pol eller mot en ekvator. Det här är också en nedärvd riktning, och om fåglarna under uppväxten erfar ett jordmagnetfält som är normalt och en roterande stjärnhimmel, då kommer de att kunna ta ut en populationsspecifik flyttningsriktning. Så kombinationen är väldigt viktig för att fåglarna sen ska kunna ta en riktig kurs. Vi har tittat på under några experiment, eller expeditioner till Arktis. Det här är experiment som min tidigare doktorand och jag och några till har gjort i Alaska med savannsparvar. Det är en nordamerikansk flyttfågel. Och i de här experimenten har vi satt fåglarna i en konfliktsituation där vi har vridit magnetfältet i förhållande till solinformation och polariserat ljus. Och så har vi också täckt himlen. Så vi har genom experimenten kunnat konstatera att fåglarna kan kalibrera om sin magnetiska kompass med hjälp av information från polarisationsmönstret på himlen. Och den del av himlen de tittar på, det är den delen som ligger närmast horisonten. Och det är där vi också hittar under mulna förhållanden den starkaste eller högsta graden av polarisering. Men frågan är vilken kompass de sen använder när de väl flyger. Och det här är en fråga som har varit obesvarad och kanske delvis fortfarande är det. Men det är någonting som man i alla fall intresserar sig för om man sysslar med det här. Vi vet att de har flera kompasser, men vilken är det som verkligen de mäter eller litar till när de väl flyger? Och vi har Giuseppe Bianco och jag själv, vi har jobbat på senare tid med att utveckla simuleringar där vi kan göra predikt utifrån kompassernas funktioner, vilken rutt en fågel ska ta beroende på vilken kompass de använder. Och vi har också kopplat på en annan del i de här simuleringarna som är väldigt viktig för fåglar, och det är vinden. För när fåglar väl flyger där uppe, då flyger de en liten sångfågel ungefär 10 meter i sekunden. Och ni vet ju, vindstyrkan kan ju vara mer än det dubbla, eller ja, betydligt mer än den flyghastigheten som fåglarna själv kan generera. Så de är ju helt beroende av att känna av sin egen förflyttning förhållande till jordytan och kunna korrigera möjligen för det här med vindarna. Och de simuleringar som jag gjort här är ett exempel. Det är en av världens mest långflyttande tättingar, stenskvätta. Den häckar nästan runt hela norra halvklotet och alla flyttar faktiskt ner till Afrika för att övervintra. Vi har dem här i Sverige också. Till exempel på Öland eller uppe i norra Sverige, Nordnorge också. Och när vi genererar de här simuleringarna, då pekar det här i en riktning att fåglar, de här fåglarna i alla fall ser ut att använda, när de lämnar Alaska som är under höstflyttningen, det är figur A, då verkar de följa en magnetisk kurs som har en specifik vinkel i förhållande till inklinationsvinkeln, alltså lutningsvinkeln på magnetfältet. De andra alternativen ser inte ut att vara det som fåglarna använder sig av. Och under vårflyttningen faktiskt så fungerar den här typen av mekanism också för att förklara flyttningen hos den här stenskvättan även på våren. Och varför kan vi säga det? Jo, det finns följningar, alltså med ljusloggar av samma art från de här områdena i Alaska som flyttar ner till Östafrika. Och deras rastplatser, det är de här små stjärnorna som ni ser på bilderna. Och därför kan vi nu bekräfta att med hjälp av följningarna så kan vi så att säga jämföra med våra prediktioner vad fåglarna egentligen gör. Så det talar för att en magnetkompass kan vara aktiverad här under flygningen. Och vilken kompass använder då de här myrsbovarna som vi just började det här föredraget att titta på, från Alaska ner till Nya Zeeland? Den här magnetiska inklinationskompassen kan fungera även här, en magnetoklinisk rutt. Det finns några alternativ som också är möjliga. En solkompass som inte så att säga kompenserar för lokal tid under flygning skulle också kunna fungera.
Och det här har gjorts mer systematiskt. Men den kompass när vi utvärderar med hjälp av sådana här följningar, olika flygrutter där vi har kontinuerliga långa flygningar, det talar väldigt mycket för att en magnetisk inklinationskompass kan fungera i väldigt många områden. Och det alternativ man har diskuterat är den här solkompassen. Den fungerar bara i ett väldigt begränsat område och framförallt uppe i högarktis. Men när fåglar ska navigera, då behöver de ju mer än bara en kompass för att lokalisera var de befinner sig någonstans. Och då har man tittat på magnetfältet och olika parametrar här. Till exempel om man kombinerar den här totala fältstyrkan och hur den varierar över jordytan med variationer i lutningsvinkel, så ser vi att det uppstår ett mönster här där vi får gradienter som varierar i olika riktning. Vi får en som man kallar en bikoordinatkarta. Så varje plats har en unik kombination av de här två parametrarna. Och om man befinner sig i ett område och man vet var man startar, vad den positionen har för kombination om man transporteras någon annanstans, då kan man genom att mäta hur riktningen av gradienterna varierar, kan man ta reda på var man är och vart man ska ta vägen för att nå tillbaka hem. Det finns stöd för att det finns en del djur, till exempel havssköldpaddor som flyttar i norra Atlanten. Anser man kunna använda den här informationen, mycket tyder på det. Det finns även andra marina djur och möjligen också fåglar. Om vi kombinerar de här två gradienterna och tittar på hur väl det skulle fungera i olika geografiska områden som vi har gjort här, då ser vi till exempel att i vissa områden, så är, om gradienterna är helt parallella med varandra, då kan vi inte använda en kombination för att bestämma en position. Och det har vi markerat i rött. Det finns områden här där den här bikoordinatkartan inte fungerar. Och där det är riktigt grönt, där det är ganska god förutsättning att de kan använda sig av det. Om vi återgår då till de här fåglarna, vandringsalbatrosserna som häckar där längst söderut, så ser vi att tyvärr är det ju vissa områden som är problematiska att just använda magnetfältets två gradienter för att lokalisera sin position och sin longitud då. Så vi ställs fortfarande med frågan och undrar vad det är för information de möjligen kan använda. Det här är ju ett område som ofta också är täckt av moln under stora delar, och det är stor variation i hur mycket, så att säga, dagslängden varierar mycket mellan årstiderna, till exempel om de kan se stjärnor eller inte, sol och så vidare på grund av molnigheten. Så det är ett stort frågetecken. Och de här fåglarna som vandringsalbatross, så är det andra stora albatrosser, de söker ju föda genom att hitta den på havsytan. Och de simmar delar av tiden också faktiskt, och födosöker förmodligen genom att befinna sig på havsytan eller att använda synen för att lokalisera föda. Men om man tittar på andra havsfåglar, så finns det vissa petreller och prioner och andra havsfåglar som har extremt stora doftbulber i hjärnan, så de har en extrem förmåga att kunna känna dofter, och det använder de när de ska lokalisera föda till havs. Så de är ofta nattaktiva också. Och man har också visat att de kan använda den här informationen för att lokalisera platser och speciellt sitt eget bo med hjälp av doften. Så här kan man ju tänka sig att en viss del av navigationen också består av någon slags doftkarta som de lär sig kanske under uppväxten. Om vi ska återgå kanske lite från havsmiljön till de här fåglarna, så finns, man kan blicka tillbaks till gammal litteratur, tycker jag är ganska kul att göra ibland. Och jag har jobbat med vitkronad sparv i Nordamerika under en Arktis-expedition. Och då fick jag möjlighet att läsa lite grann om den här sparven, och det visar sig att redan Miwalt, som var aktiv på 60-talet, han gjorde ganska intressanta förflyttningsexperiment med den här arten. De häckar uppe i det här sträckade området i Alaska och norra Kanada. Och så övervintrar de i den här gröna triangeln i Kalifornien, där i San Jose-området. Och det var där han jobbade. Han färgmärkte en population vitkronad och gyllenkronad sparv där nere. Och
observerade dem år efter år och han tittade lite grann på hur de så att säga, återvände till samma plats för att övervintra. Och så beslutade han sig för att göra två stora förflyttningar. Han började faktiskt med en och då fångade han in ett antal 100 fåglar som han förflyttade under vintern ner till södra USA där, Baton Rouge, och släppte dem där, åkte hem, tittade i sina studiepopulationer och väntade på att återse några av fåglarna. Men han blev grymt besviken första vintern. Nästa år då kom ett antal av de här fåglarna tillbaka till de normala övervintringsplatserna i San Jose. Det tyckte han var väldigt spännande, så han fångade in de flesta av dem som hade återvänt, men också några 100 till. Och denna gången så flög han dem till Laurel där och släppte dem på vintern. Reste hem, observerade, såg inga återvända första vintern, men väl året därpå. Då såg han fåglar som först varit transporterade till Baton Rouge och sen till Laurel efterföljande år återvända till San Jose igen. Och hur kan de hitta över dessa distanser och återfinna sitt normala, sin normala övervintringsplats igen? Det måste vara en stark drift att de har lärt sig att associera sin så att säga, första övervintringsplats som en betydelsefull plats som det är viktigt att återvända till. Men det måste finnas en sinnesförmåga som kan avgöra var någonstans de var och hur de skulle hitta tillbaka och att de kunde aktivera den. Han gissade att förmodligen så var det så att de stannade på området där de blev släppta hela den vintern. Men han hade ju färgmärkt de här fåglarna och ringmärkt dem och det finns en punkt som är röd norr om Laurel. Den visar där att det var ett vårfynd av en individ som förmodligen var på väg upp mot sina normala eller häckningsplatser uppe i Alaska eller Kanada. Men vad var det för information då som de använde? Miwalt hade ingen idé om det då. Och vi måste konstatera att det vet vi fortfarande inte. För en av de största gåtorna fortfarande inom navigationsforskningen, det är att förstå hur en fågel kan bestämma sin longitud. Det var problematiskt också för oss när vi seglade till havs. Det var ju först när vi uppfann den här väldigt exakta kronometern som vi kunde ställa tiden på startpositionen och ha en klocka så vi kunde mäta tiden där vi var. Då kunde vi räkna ut vilken longitud vi är på. Och än så länge vet vi inte riktigt vad det är för typ av information de använder. Om det är någon slags global karta som bygger på ett magnetfält. Eller om det har att göra med en inre klocka. Eller möjligen en kombination av information. Men det är någonting som är spännande och som jag tyckte också var lite intressant och studera vidare. Jordens magnetfält är ju någonting som inte bara faktiskt påverkar fåglarnas riktningsval, alltså orientering, eller positionsbestämning om de kombinerar gradienter och använder en karta. I det här fallet har faktiskt forskare här vid det här universitetet, Stockholms universitet, Tord Fransson med flera, studerat en långflyttande sångfågel, näktergalen. Genom att sätta dem i laboratorier här på Tobetorp och för en grupp simulera magnetiskt en förflyttning ner till Egypten och för den andra gruppen hålla dem kvar här uppe i ett magnetfält här i Stockholmsområdet, så har de visat att bara genom att simulera förflyttningen inför den här Sahara-passagen som är en lång flygetapp för fåglarna, så kan de trigga fettpålagring hos de här fåglarna. Så de som upplever ett egyptiskt magnetfält, de ökar i vikt mycket mer än de som tror eller som vet att de är kvar här. Ganska intressant att magnetfältet då kan trigga igång de här så att säga fysiologiska processerna som har att göra med fettpålagring.
Jag tänkte avsluta med en bit här nu om en forsknings, eller ett forskningsprojekt som jag lägger ganska mycket tid på och har gjort några år, men som också handlar om att använda ny teknik för att ta reda på flygvägar och andra beteenden hos fåglar. Och det gäller att studera en extrem flygare och en långflyttande fågel som tornseglaren. Och jag vet inte om det finns någon i publiken som har sett tornseglaren än i Sverige. Men det är precis nu och veckorna framåt som de återvänder. Åtminstone i Kristianstad-trakten har några tornseglare observerats redan i år. Om man kan fånga fåglar så har man ju också en chans att montera någonting på dem som gör att man kan bestämma vilken flygväg de tar. Och det går också bra för tornseglare. Och den teknik som vi framförallt har använt här i början, i de första åren, det är en mikrodatalogger då, som mäter ljus och har en klocka som tickar på under ett år eller två. Och med hjälp av dagslängden så kan vi avgöra vilken latitud fågeln befinner sig. Och genom att jämföra hur dagen förskjuts i förhållande till den väldigt exakta klockan kan vi bestämma longituden. Det enda problemet med den här metoden är vår- och höstdagjämning när vi inte kan avgöra latitud på grund av att dagslängden är lika lång på flera latituder. Och då kan vi ta reda på, om vi lyckas fånga den här fågeln igen, för det är ett krav med den här tekniken, var någonstans de har varit. Men man måste ju fånga dem också. Och här är ett exempel från huset där jag jobbar på biologiska institutionen, ekologihuset. När vi flyttade in där 1994 så hade faktiskt arkitekterna ritat in ett antal tornseglarholkar högst upp på vinden. Och jag började hålla koll på dem redan som doktorand, så jag har följt kolonin ganska länge. Och det finns 144 tornseglarholkar där. Vi kan nå dem från insidan. I en del av holkarna har vi monterat kameror så vi kan följa vad som händer där inne när de lägger ägg, när de kommer tillbaka och så vidare. Och varför vi har kameror, det är för att det här är fåglar som är väldigt lättstörda i boet. Om vi skulle börja öppna när de gamla fåglarna sitter där, då kommer de kunna bara lämna. Så vi måste vara väldigt försiktiga. De första mätningarna har vi inte tagit fåglar från den här kolonin, utan det är från Skåne och i Uppland. Då har vi konstaterat att det enda återfyndet som fanns faktiskt för tornseglare efter minst 54 000 ringmärkta, det var ett fynd som ligger i Kongobäckenet söder om Sahara. Det finns inga andra fynd. Men vi kunde bekräfta att målområdet är ungefär detta för de här sydsvenska tornseglarna. Vi kunde också se att flygvägen är ungefär 50% längre än den kortaste flygvägen för att ta sig dit. Och vad de gör under höstflyttningen, de flyger söderut i Europa. Många passerar Iberiska halvön och sen så passerar Sahara den västra delen på ganska bred front. Man ser inte det här, men vi har många fler följningar nu. Sen rör sig fåglarna ner till områden som ligger i från Västafrika till Kongobäckenet ungefär. Därefter har jag börjat jobba då i flera andra kolonier och samarbeta med andra ringmärkare och forskare i andra länder. Till exempel så har jag rest upp till de allra nordligaste häckningsplatserna i Sverige här som ligger söder om Gällivare i Hackast till exempel. Där finns det några entusiaster som bygger holkar till tornseglare. Och det startade redan, om det var 60-talet kanske, av Arthur Leidgren. Han blev nästan 100 år, eller han blev 100 år. Men han var en biologilärare där uppe som brann för tornseglare och hade, sägs det, omkring 70 par i sin trädgård i holkar. Så en fantastisk koloni. Naturligt häckar tornseglare i taigabältet i hackspetshål i gamla torra tallar. Det finns en god anledning att spara de träden även när man tänker på tornseglarna. Och de återanvänder de här bona år efter år. Men här går det bra att fånga dem med hjälp av nät utanför holkarna. Och det har vi gjort. Och vi har också fångat fåglar på andra ställen i Sverige. Och vad vi ser då när vi till exempel tittar på höstflyttningen över de skandinaviska tornseglarna här. Så har de passerar ungefär samma del av Sahara, men vi kan se att hösten
passagen av Sahara tar betydligt längre tid, mellan 25 och 32 dagar i jämförelse med på våren när flyttningen går extremt snabbt och de passerar genom att kontinuerligt flyga bara i nordriktningen under 5-6 dygn. Då har de passerat Sahara. Så hastigheten varierar mellan årstiden. Och det här är områden som våra svenska tornseglare flyttar till. Alltså det är Liberia-området och regnskogsbältet här i Kongo och kustnära områden i Västafrika. Men var flyttar andra tornseglare någonstans? Och det har ju varit väldigt spännande att gå vidare med. Och förra året så kunde jag själv delta i fältarbete där vi är en grupp ringmärkare och forskare som har börjat studera en underart eller en nära släkting då till vår tornseglare, rasen pekinensis, som häckar i den här byggnaden. Ganska annorlunda från de här holkarna i Lappland. Sommarpalatset i Peking. Och här har ringmärkare jobbat ett antal år, så vi anslöt till dem. Det häckar ungefär 100 par i den här byggnaden. En fantastisk plats. En del flyger in under taket, en del häckar runt omkring. Men det är konstant fåglar, tornseglar, som svirrar och flyger i luften. De återvänder ungefär i april och en bit in i maj så brukar vi fånga de här fåglarna. Och då jobbar vi i välorganiserade team. Jag har lärt mig mycket när jag kom dit. En fantastisk organisation och planering och systematiserande av fångst. Och med hjälp av slöjnät fångar vi fåglarna även där. Och när jag var där i våras så fångade vi 87 tornseglar på en morgon. Så det är när de lämnar boet så vi fångar en enda gång, en enda morgon på hela säsongen. Då fångar vi alla fåglar. Men då får man vara många när man jobbar samtidigt. Så vi monterade loggar i internationella team. Det var väldigt kul, men intensivt. Här ser vi en fågel med loggar. Och här ser ni ett exempel på den flygväg som de här fåglarna som då befinner sig i den absolut östra kanten av utbredningsområdet för tornseglare då. De häckar ju hos oss och kors över Asien och Europa. De flyttar faktiskt ner till södra Afrika, så det är en väldigt, väldigt lång flygning som den här populationen gör. Och vi jobbar vidare med att analysera de här data. Det är väldigt nyligen vi har fått in dem. Och vi släpper dem naturligtvis igen, men vi måste återfånga dem en gång till, som för de andra. Det här med tornseglar är ju väldigt spännande. Det är ju en fågel som är starkt associerad med sommar, som vi hör mycket när de återvänder hit. Men det finns också intressanta studier som vi har gjort med hjälp av väderradar. Den använder man ju för att meteorologerna för att prediktera och se hur vädersystem rör sig. Men det finns ett brus i de här mätningarna också, och det är till exempel tornseglare eller insekter. Och det finns forskare nu som har utarbetat algoritmer där vi kan extrahera informationen från de väderradardata. Och sen är det en annan sak som är väldigt speciell med tornseglare, och det är att den har ett vingslagsmönster som är unikt. Den flyger några slag och sen glider den. Och de flesta andra fåglar har med kontinuerlig flykt eller bågflykt och så vidare. Så den skiljer sig från andra. Därför kan man säga att det här är en tornseglare när man har hittat signaler med den vingslagssignaturen. Och som ni ser här så är det följning under ett dygn. Och i den undre grafen så ser vi insekter inblandade tillsammans med tornseglarna, och i den övre grafen är det bara tornseglarna. Och då ser vi att i skymningen precis så gör de här tornseglarna en stigning upp till 2-3 000 meters höjd. Sen kommer de att ligga kvar där uppe i höjdområdet 1000 meter. De glider ner under natten till 1000 meters höjd. Och sen i samband med gryningen, exakt samma tid i förhållande till gryningen, då stiger de upp igen till 2500 meters höjd. Och vad gör de där? Ja, förmodligen sover de. Och det här är någonting som de gör under sommartiden. Och det är inte vilka fåglar som helst, utan det är fåglar som inte häckar. Utan det är fåglar då som är unga. Det tar 2-4 år innan de etablerar sig i en koloni och börjar häcka själva. Och det finns hela tiden fåglar som inte häckar. De har vi mätt i det här sammanhanget. Så de har det här mönstret. Nu
I det här CanMove-centret där jag jobbar då i Lund så har vi ett tekniklab som hjälper oss att utveckla våra egna dataloggers. Och här har vi då fått möjlighet att designa dem med sensorer som mäter precis det vi vill. Och i fallet tornseglare så har man spekulerat sedan 40-50-talet att när tornseglaren lämnar sin häckningsplats, till exempel i en holk eller under en tegelpanna, så kommer den att flyga kontinuerligt tills den landar där igen nästa vår när den anländer. Och det, den frågan var vi väldigt intresserade av att jobba med i tornseglarprojektet. Så Johan och Arne designade en liten mikrodatalogger som hette Acceleration och som hade väldigt energisnål programmering så vi kunde utnyttja mätningarna väldigt effektivt med den batteri som vi hade. Vi måste ha loggar som väger under 1 gram för att det ska fungera på tornseglare. Och sen mätte vi också ljus. Och med hjälp av den informationen så har vi nu kunnat konstatera att det faktiskt är sant. 3 av våra individer som vi följde, de flög faktiskt hela tiden. Dygnet runt i 10 månader tills det att de återvände till häckningsplatsen. De lever i luften, de här fåglarna, hela tiden. Några andra individer, de landade möjligen några timmar en natt, men inte mer. Så det här är fåglar som har extrem anpassning att flyga hela tiden. Och det var ju roligt att kunna bidra till att lösa den gåtan naturligtvis. Det innebär ju att de måste sova i luften också någon gång. Och gissningsvis så sker det efter de här höghöjdsflygningarna och när de kanske har längre perioder, när de glider neråt på lägre höjd. Men det är något som vi måste faktiskt studera vidare när den tekniken finns. Vi kan lära från andra fåglar som flyger väldigt mycket. Och här har vi fregattfåglar till exempel. Som man har, det är en större art som väger över 1 kilo. Och Nils Rattenborg som har jobbat med sömn, han är sömnforskare, han var väldigt intresserad av det här. Han har kunnat använda loggar där man faktiskt kan mäta acceleration. Han har satt sina loggar på huvudet på de här fåglarna. Och samtidigt har han elektroder till båda hjärnhalvorna. Så att han kan mäta när fåglarna flyger och när de så att säga sover också. Och fregattfåglar, de lever på isolerade öar. Till exempel Galapagos eller de finns i Mexiko. Och sen födosöker de i tropiska näringsfattiga hav. Det innebär att de glider ut och flyger långa, långa sträckor över öppet hav. Och under en förageringstur, den kan ta 1 eller 2 veckor ungefär. Så det är en lång tid som de är konstant på vingarna. För deras fjäderdräkt är inte anpassad. De kan inte landa på vattnet. De måste också vara flygande hela tiden. Och vad de här fåglarna gör då när de sover, det är att de sover med ena halvan av hjärnan i taget och de kan växla om. Under väldigt korta perioder har han lyckats mäta att de sover med båda hjärnhalvorna samtidigt. Men det är bara när de glidflyger. De kan inte slå med vingarna samtidigt. Han har också lyckats mäta att det finns tillfällen när de har djupsömn. Och det kan han ta reda på i och med att när man har REM-sömn, då kan inte nackmusklerna hålla upp huvudet. Så faller huvudet ner så här. Det kanske ni känner igen det här. Då är ni inne i den där djupsömnen en liten stund. Det händer också när de är ute och flyger omkring över havet. Han har också visat att de reducerar mängden sömn till 30% ungefär av behovet på land. Så när de sitter på land, då sover de ungefär, om jag minns rätt, 9 timmar per dygn ungefär. Så det är korta perioder de sover och som de har behov att sova till havs. Och frågan är ju naturligtvis, vad gör tornseglarna som faktiskt flyger inte bara 9-10 dagar utan 10 månader? Hur ser det ut? Det skulle vara kul att jobba vidare med. Och med det så tackar jag för mig. Jag hoppas ni har lärt er lite nytt. Kanske har ni blivit fascinerade av dessa underbara djur. Det finns mycket kvar att upptäcka. Det är fortfarande, vi vet en hel del, men det är mycket kvar att upptäcka. Tack så mycket.